Ben... Armbågen ligger utanför. Ja. Ja, där är jag med. Ja, nu kommer två. Det kommer två stycken. Åtta håller. Bra, bra. Okej, vad är det uppe i för sig? Ja, där är de. Okej. Oh, en till här. Close. Va? Nej, det går inte. Holy shit. Ser du den där motherfucken eller? Nej. Det var nära. Åh. Oh. Åh jävlar, det är tre pers till vänster sen. De har lagt C4 vid dörren här. Vi behöver ju inte utmana. Nej. Vi kan ju... hålla hissen kanske. Ja. För... Frågan är, vad tycker du? Ska vi öppna dörren och gå ut och panga? Eller ska vi öppna dörren och vänta här? Jävligt bra fråga. Men ja, vi kommer bli smällda i luften. Men ska jag bara öppna dörren och så drar vi ner? Ja, gör det. Gidra med dem. Nice. Nej, det är inte. Nej. Ska jag lägga en stund så kör vi. Han kommer. Nu kör vi. Han är downad. Såja Tom! Såja! Jävlar! Det är kul alltså. Fy fan vad äckliga vi är. Åh oh, jävlar vad vi har väntat på det här. Ja, de kommer. You dead bitch! Han är riktigt arg. Eller ska vi? Det är en där. Han är downad. Ja, han är död va? Nej. Han klarar fallet. Vi hoppar ner. Ja. Pika inte nu Tom. Ooh. Var? Någonstans åt vänster. Okej. Vi har jättebra pose här. Vi behöver, alltså det enda vi behöver göra, det är att inte dö. Det är väl det tak. Det var otur då. Ja, det här var inte riktigt. Vi eller, ja. Det här är inte bra för oss. Nej, det är inte. Ska vi försöka ta oss dit? Ja. Nej, det gick inte. Det är lugnt, rädda inte mig. Run! En är där. Lastbil. Vi behöver chip. Ja, vi behöver chip. What the fuck? En annan död där. Är det bakom oss? Fan är de här? Det är en kvar Tom. Här bakom mig, här. Klart. Nice! Soja Tom! Let's go! Soja! Åh, det blev intens i slutet alltså, hallå. Ja. Noll damage win. Fucking easy.